Men nu är jag en sån här. Det är sportligt. Här är sportligt. Ja, jag ställer den här. Det är precis som en sån här inkastare. Ja. Isabella Nilsblad och Smyr från Näppan alumni metar bland omklassen. Nej, funkar det bra med väskestationen? Ja. 3 Smyrland-tävlingar och vunnit alla 3. Oj! Nej, fan vad bra, det är lätt att tävla med dig. Det är 15:e plats. Bra jobbat!